Maria Kristina heter jag. Jag äger och driver Hotell Emma här i centrala Östersund. Jag är ett av pilotföretagen i projektet om tillgänglighet. Jag tar med mig jättemycket och framförallt att man med små enkla medel kan göra förändringar. Det jag allra först fick upp ögonen för, det var att jag var tvungen att ändra hemsidan. För den hade inte den bästa informationen för den som har en funktionsnedsättning, för att man ska förstå att det är inte helt enkelt att ta sig fram här på Hotell Emma på grund av byggnadens utformning. Och de fick göra om den efter den hjälp jag hade fått utav projektet. De här övriga stegen som jag har gjort förutom att ändra hemsidan då. En enkel åtgärd att skaffa en typ av den här armen som finns att sätta på kortdragaren. Det har jag redan kontaktat den som jag leasar kortdragaren av. Sen belysningen är ju också en sak som är enkel att åtgärda. För där har jag en belysning som inte är den allra bästa vid receptionen. Så den är också en åtgärd som blir nu. Och nu ska också personalen bli ännu mer involverad än förut i det här, så att det tror jag kommer att bli jättebra för framtiden. Alla som inte har varit med i det här projektet har stor hjälp av att gå in på Destination Östersunds hemsida, och där under rubriken projekt så finns det här projektet presenterat, och det finns också en tillgänglighetsguide där man med 7 enkla steg kan få superbra tips hur man med enkla medel kan göra små förändringar som gör så mycket för så många.